för att regeringen ska uppnå sin klimatvision måste koldioxidskatten på bensin höjas med minst 900%. Det hävdar Konjunkturinstitutet i en rapport som publicerades idag. 42 kronor per liter hamnar priset på, och vi gav oss ut för att fråga vad Ekerbonat är beredd att betala för sin bensin. Ungefär vad den kostar idag, 15 kronor tycker jag ligger ett maxtak. 15 kronor, inte mer. Ja, inte så mycket mer än idag faktiskt, för jag tycker det kostar mycket redan idag. Vad tycker du om att bensinpriset skulle höjas till 42 kronor litern för att regeringen skulle uppnå sin klimatvision? Ja, alltså jag tror det blir väldigt svårt, för att väldigt många som bor på landsbygden och sånt tror jag skulle få väldigt svårt att ta sig till platser och såna här saker. Det går väl an om man är inne i stan där det är bra kollektivtrafik, men en boende på landsbygden tror jag blir jättesvårt att kunna hantera det. Jag tror inte alls på det. Det är för många som är beroende av bilar. Så att, nej. Jag tror inte lilla Sverige kan göra så stor nytta. Det är andra länder som måste göra någonting annat först. Det känns lite skandalöst. Det är många människor som inte har råd att betala den summan och måste ta sig runt ändå. Vad tycker du annars man ska göra för att minska koldioxidutsläppen? Ja, man kan ju kanske titta mer på det här om man har varit inne på med bidrag för att köpa miljöbilar och utveckla tekniken för elbilar och alla de här grejerna som finns, så man inte behöver använda bensin så mycket. För det finns ju andra alternativ, så det är väl någonting man kanske ska satsa på lite mer i så fall. Jag tycker att det måste finnas andra vägar att gå än att höja bensinpriset till över 40 kronor litern.